hörde precis en svälleffekt i Jimmy Wahlstens låt Inimitable, som också består enbart av gitarrer. Hur har du skapat den här lilla häftiga effekten? Jo, jag försöker alltid att limitera mig till att använda gitarrer enbart. För att det, på ett sätt så kan det vara också en trygghet i att inte ha för mycket möjligheter. Utan har man liksom hela syntvärlden att välja mellan också, då blir det liksom nästan som en djungla möjlighet som nästan kan vara, liksom, nästan för mig kan det vara ett hinder. Så jag utgår från gitarren alltid och ser vad jag kan göra utav det. Och så här brukar jag bygga upp liksom reverse swell-effekter. Att jag använder mina flageoletter. Och det här, jag stämmer ju ofta min gitarr i öppna stämningar. Så det här är från ett ackord som heter D-moll 9. Så tar man flageoletter på bäst klang får man alltid på 5:e, 7:e och 12:e band. Och då kan man bygga liksom en ljudmatta. Så här har jag, vi kan ta bara spår för spår här. Och sen sist har vi också en lapstil som bara åker från första band upp till liksom, evighet. Tricket är att man spelar in flageoletterna med ett tydligt tillslag. Sen klipper man där det är som allra starkast output. Och sen reversar man signalen. Det är då man bygger den här swellen som jag då har fadat in. Med bara Logic Fade Tool. Okay. Sen har man då, så här då lagt både delay och reverb på. Så att vi får det här fina ekot på själva avslaget. Så att det är viktigt att man klipper på den liksom starkaste platsen i tillslaget för att få den här riktiga effekten. Då får man också mer swell att jobba med. Ja, just det. Så vi kan ta alla tillsammans en gång till. Och det här är väldigt effektfullt att jobba med liksom in i ett nytt parti. I det här läget så har jag gjort det liksom in i vers 2 som vi tittade på tidigare. Så här låter liksom när man lägger in det paketet. Ja, var det? Ja, tack så mycket. Tack.